även där som krävs, därför att det är bara två platser i den regionen. Annika Axelsson med Diva Rosa. 11-åring efter Wallenberg och Emilion. Ägs av Al Azail Show Jumping. Hon har ett kontrakt att rida den här hästen under 2 års tid. Mm, vilket hon är mycket glad över. Hon har fina hästar. Hon är en fantastiskt duktig ryttare. Hon startade sin bana på stor häst hos Roine Zetterman. Hon bor idag i bosatt i Belgien men har stallet i Holland. Kort det blir mellan A och B. Hästen har mycket fina kvaliteter. Det är ett av de nya namnen för, tror jag, många i svensk publik här som inte har sett Annika så mycket, kanske på svensk mark. Varit utomlands i många år. Har ett samarbete med Sangerscheide också. Stuteris Sangerscheide vid ett par av deras hästar. Med en fantastiskt fin liten vit häst igår. Gått bra här i Sopot i Polen och vidare sen. Det är bra ifrån sig en grapri där. Måste hon tänka lite på tiden här? Kommer inte klara tiden. Tyvärr. Oj! Ja, det är fin hoppning. Jättefint, och klarar ju sista hindret även om hon får göra lite avvägningar där. Men felfri på hinder och så det där hemska lilla tidsfelet för Annika Axelsson. Snygg runda. Men det är verkligen tydligt, Lotta. Det finns inte en enda sekund att avvara här. Och man måste ligga på. Det känns som man måste vara så uppmärksam hela tiden som ryttare. Jag får inte släppa.